Hallå, hallå. Vi sitter nu i en taxi och ska åka till Centralen där vi ska ta buss till Årjäng om några timmar. Men innan dess så ska vi fixa lite, få lite bokjobb klar kanske. Fika lite. Bara liksom ha det mysigt i stan sådär. Det är så himla varmt så jag har den här på mig idag igen och bikini-bh under. Som sagt, det är kanonvarmt. Verkligen. Jag hoppas nu att den här resan kommer att inte bli för varm och inte för kall. Vi har filtar och kuddar med oss i alla fall, så det ska nog gå bra ändå. Då sitter vi på bussen. Vi har åkt ett tag. Det har varit jättestruligt och stressigt hela kvällen. Vi har precis sovit ett tag. Vi har åkt halvvägs. Sissi sitter och äter macka och jag ska börja på en macka snart. Ganska mysig buss faktiskt. Som sagt, vi har åkt halvvägs ungefär så vi ska bara fika lite grann och sen så ska vi kliva och träffa
är vi framme i Årjäng. Titta så fint. Det är riktigt, riktigt fint här faktiskt. Tjusigt, gulligt litet samhälle. Ni ser här. Oj, jag ramlar här. Och vi väntar på Grete som ska komma och plocka upp oss här nu när som helst. Och hon skulle tuta på oss när hon kommer. Så får vi se nu. Kan det vara hon som kommer nu? För jag hör en bil i fjärran. Ska en vit Honda som kommer. Ni måste hitta ett bra sätt att hålla kameran på. Så. Ska vi höra henne komma och tuta den här som helst. Tänk om hon kör den här som vi gör. Köpa. Nji, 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 nji. Sissi är så himla trött. Hon kan inte bra. Åh, gud, jag är blå om läpparna. Ja, nej, men nu ska vi invänta henne här. Nej, det där är inte Greta. Jo, nu kommer Greta! Nu kommer Greta! Fyra var jag uppe. Var det ju fel på bussen? Ja, det var ju hemresan. Ja! Ja! Nåmen! Ja, men. Nu tar vi tingen här. Så det där är mitt gamla hem. Gamla igen. Ja, nu är jag och Grete ute på lite tur. Vi ska hämta hennes dotter som ska på jobb. Och själv så ska jag posta ett brev. Så. Som sagt, nu är vi väldigt tjusigt här. Sissi ligger hemma och sover för hon var kanontrött och hon inte lyckats sova så himla mycket. Hon har börjat få tillbaka ögonbryn och också serumet funkar. Mm. Jag kommer ögonbryn. Jasså? Mm, jag har sån här ögonbrynserum. Vet du vem det är? Va? Det är vår Henrik! Vår Henrik från Superskaparna! Jajamän! Åh, får jag känna på den? Ja! Titta! Det här är från Henrik som var med i Superskaparna. Oh my god. Gud, jag vill känna på den. Hej Grete, vad synd att du inte kunde vara här. Ha en underbar dag, krama Henrik. My god. Och han var ju så flink. Ja, och så fin. Han ser smile. Ja. Herregud. Jag kom på den och när jag såg den här. Ja. Jag ska kolla min hjärn. Nej, men som sagt, så vi ska bara hämta Madeleine och så ska vi dra in till samhället och vi ska handla lite. För jag ska laga mat idag igen. Stuvade makaroner. Greta har strejka. Greta har strejka? Jajamän. Vadå då? Strejka? Jag lagar inte något. Jag är aha, det som ja. Ska jobba. Ja, matlagningsstrejka. Totten upp! Ja, kommer totten igen. Här kommer två totter. Två totter. Mina lilla. Mine är non-existent. Jag har, vad har jag? Ja, men du ser, du har så långa naglar, men titta, mina är så här långa, breda. Ser du? Ja. Jämför våra totter här. Totter, ja. Ja, we're like that. Yes, and that is very good. That is very good, that is awesome. Men. Som sagt, så idag blir det stuvade makaroner och falukorv, gammal hederlig husmanskost. Jajamän, och yes. Så gott. Mumsi, mumsi. Grete. Det är för tidigt på morgon. Ja, hon sitter med kompisen där. Va, var? Va? Hon känner ingenting. Det gör inte sånt. Va? Det gör inte sånt. Nej.
är jag. Oj. Så, hallå, det blev inte så mycket filmande igår just. Vi var för upptagna med att hinna säga hej och ha roligt och allt det där. Men nu har vi käkat tacos till middag. Jag står för, oj vad guppigt. Jag står för matlagningen nu den här veckan. Och nu är vi på väg och ska fiska, och med är Madeleine också, Gretes dotter. Så, ja, nu ser vi ute på vift här, en bilväg. Vi har gjort mycket idag. Vi har... Jajamän! Vi har... Vad gjorde vi först? Ja, vad gjorde vi? Ja, vad gjorde vi först? Vi vaknade till liv. Vi vaknade till liv, vi drack kaffe, vi reste och handlade. Köpte mask, och vad var det du sa, 50 kronor för... Det var en krona masken. En krona masken, så att vi har köpt 50 maskar för 50 kronor. Och nu så har vi som sagt ätit tacos. Vi har också köpt tältpinnar, för vi försökte sätta upp ett tält igår. Det gick drit, på gott norsk. Gick en lång spök, när ville hjälpa oss att finna det. Nej, och så hade vi en sån här ghost radio, och det var skitläskigt. Och det ska jag filma sen ikväll. Vi fick kontakt med en barndomsvän till mig, verkar det som, Kim. För det stämde väldigt väl. Och det var fett läskigt, så jag vet inte vad jag ska tro, men det lutar åt att jag tror på att det funkar. Nu så har vi ätit oss mätta och belåtna, låter maten sjunka lite, och nu så ska vi åka och fiska. Fiska abborre, som jag inte får äta då, på grund av att jag måste vara försiktig med bakterier och sånt där, men... Men det är kul att fiska i alla fall. Ja, jag och Sissi kan googla och äta, vet jag. Ja, jag kan sticka med fingrarna istället då. Och få boxahandskar, om du sa. Jag ska lära dig att trä på masken. Nej, men jag vill inte ta en mask. Jag hatar mask. Klarar inte av mask här. Jag överlåter det till fisken. Turskönt här då. Ja. Och där vill kanske ha något att sitta på. Så. Gud vad... Gud vad fint. Då har vi... fått med oss. Då låser jag. Ja, här har det varit folk och bada. Jaså? Ja, det är blött på brygga. Hela brygga eller? Se så himla vackert det är. Åh. Men var ska vi... Är det en lång brygga eller? Är det en lång brygga eller är det bara som... Är det här båtrampen? Jaha. Okej. Här är Grete på sin favoritfiskeställe. Tror jag blir någon fisk? Jag hoppas det. Åh, vad rofyllt. Näckrosor? Ja. Se. Kanske vi ser någon fisk, kanske? Ja, det är småfiskar. Ja, nej, det är inte alls. Det är skräddare och småfiskar. De vill vi inte prata med, känner du? Småfiskarna, de bara spiser masken. Jaha. Åh, det här är lite läskigt. Vem vill ha grön? Mig spelar inte någon roll, jag vill bara få de här naturvierna.
vackert. Thank you my dear. Sissi. Ja. Det här är så vackert så det finns inte att titta. Det finns ingen som skänker mig så mycket ro som naturen. Nu ska du fiska. Ja. Då ska du få det, ta den stora gedigna abborren. Ja. Sitt fiske. Ja. Se om det kommer någon. Ska jag se om det kommer någon fisk? Ja. Jag ser någon. Jo, visst ni vill. Ja, nej, det är Anne och... Ja. Det är dupperten, eller Søtke heter det. Ja. Men det var ju morsamt ändå. Vad har jag gjort då? Där var jag. Det jag säger, jag hänger inte med. Ja, men man känner ju när nappet till i flöter. Ja, då. Och så ser eller, du. Vad var det ni sa på norsk? Guppe? Duppen. Duppen? Duppen, ja. Duppen. Ja, jag kan säga det att det blidde ingen napp ikväll. Det var jättenära flera gånger. Ja, massa napp då, men... De slet av masken och stack. Så ja. Hur går det, Grete? Hur går det med? Det går så bra. Så. Ja. Vi får massa fisk. Ja, de sitter och skrattar åt oss nu då. Ja. Otur. Ja. De bara leker med oss. Ja. De har säkert sig. Masken för en krona styck. Säkerligen så har de möten nå där de sitter och dumma människor. Ja. Nej, det här blev för dumt. Det må jag säga. Men nu ska vi röra oss tillbaka för det är mörkt ute som ni ser nu. Eller det börjar skymma så vi ska tillbaka nu och dricka kaffe. För det tog vi inte med oss. Dumma som vi var. Så... Imorgon blir ett nytt försök. Då reser vi hem. Home sweet home. Ja. Här står det ett tåg. Jaha. Ett. Ja. Två. Ser du den? Ja, jag ser den. Spring över vägen då. Rådjur. Vi måste köra långsamt här tror jag. Ja. Nej, och här är stora vägen tror jag. Nej, det är